Hej, Pontset jag. Jag tänkte ringa Skatteverket från början, men jag tror inte de är öppet än. Så jag fick ett tips om att ringa till er istället. Jag vet om att det finns massa olika sanningar. En av de sakerna var att ofta ha den personen som man vill ta över, att man har den personens kläder på sig. What the fuck, tänkte vi. För att Linnea har hans kläder på sig hela tiden. Både mössa, fiskehattar, tröjor, byxor till och med. Jag pratade med Linnea precis och hon ringde, hon grät hysteriskt och jag har sett jag har sett alltså en video där hon är helt blåslagen på kroppen. Hon är livrädd. Ah, shit. Here we go again. Hej allihopa, välkomna tillbaks till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Den här videon gör jag idag just av den enda anledningen till att jag inte har någon anledning, utan jag bara gör den för att jag känner för det. Eller vet du vad, jag känner inte ens för det egentligen, utan jag gör det för att jag måste. Eller måste, ingen som tvingar mig, ingen som har en pistol mot huvudet. Jag har det jävligt tufft på jobbet alltså. Alltså varför gör jag den här videon, Olle? Jag orkar inte. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte fan vad jag ska ta mig till med den här skiten. Alltså vi kommer aldrig ur det här jävla hjulet. Jävla pricken här också, kolla. Hej allihopa, har ni saknat mig? Det går inte att vara seriös. Det är, för det är så jävla löjligt ämne. Okej. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Jag måste vara helt ärlig och säga, det är jättesvårt för mig att komma igång och göra den här videon. För att det är svårt för mig att vara allvarlig, att vara seriös och inte skämta bort allting. För att det som har hänt nu senaste tiden har varit på en sån sjuk nivå. Alltså det har varit en cirkus utan dess like, så det är svårt att ta det här på allvar så som det ser ut just nu. Men det känns som att det finns en del saker som jag måste lyfta upp på min YouTube-kanal om det här. Och det vi ska prata om är såklart Krippa, Linnea, vi kommer prata om Liam M, kanske lite om Clue News, säkert lite om Jocke och alla som är inblandade helt enkelt. Stort som smått. Jag har inte pratat om det här nu på typ 3 veckor och hade väl hoppats på att jag inte skulle behöva prata mer om det, men efter Liam M's senaste video så är det många som har frågetecken och vill väl att jag ska gå ut och prata om det, och jag tänker att jag ska göra det. Sen så känner jag också att väldigt mycket människor, både människor runt omkring oss, mig, alltså folk som har varit med i, inblandade i dramat, även följarna, tittarna, det känns som att väldigt mycket människor, inte alla men väldigt många, har ett minne som en guldfisk, så att man har liksom glömt bort. Det är ganska förståeligt i och för sig, men det har hänt så mycket. Men det känns som att det är många som har glömt bort saker och ting som har hänt. Och helt plötsligt har man liksom fått en annan bild av situationen just på grund av att man har glömt bort i princip allting som har hänt. Det har även kommit ut nu den här förundersökningen, eller FUPen. Och folk har läst den och folk får en bild av att liksom... jag har haft fel från första början. Krippa är ett jävla monster. Han har ju halvt dödat henne liksom. Även folk runt om i våra närhet som har liksom sett allting behind the scenes har liksom fått en helt annan bild. Det har till och med diskuterats runt omkring ifall man ska gå ut och be om ursäkt till Linnea, nästan på den nivån, för att man inte har trott på henne och så vidare. Men alltså så här, om vi ska gå igenom lite grejer, vi får ta det här från början, och den här videon kanske blir flummig, jag hoppas inte det, men jag ska försöka strukturera den så gott jag kan. Men jag känner att vi måste gå igenom lite saker från början, för att folk har minne som en fucking guldfisk. Och sen så vill jag prata om Liam M's senaste video, för att Liam M var ju här och fick ta del av allt jag hade på min mobiltelefon. Han tog även del av Krippas papper som låg här i, på bordet i kontoret. Hans senaste video dock, kan jag väl själv tycka är en liten besvikelse. Det gick ut med på sociala medier och sa det också, men Liam M skrev även till mig efteråt på Discord och sa att hans video var ingenting för att liksom försöka kasta mig under bussen eller få mig att se dålig ut på något sätt. Det var inte det som var meningen, utan det han ville få fram var att om det här ryktet inte stämmer så vill han gå ut och berätta att ryktet inte stämmer. Det han syftar på är då den här med sekten och allting. Och återigen, det är fortfarande bara ett rykte, och jag är väldigt, väldigt allergisk emot att gå ut med rykten.
Även om jag har hintat saker som har med sekt att göra, så är det för att vi har ju varit väldigt mycket på spåren, mer än vad Liam Hem hittade överhuvudtaget. Denna visade upp var en bild som vi misstänkte kanske skulle kunna ha syrran som sen krippas av, kanske skulle kunna vara kusinen. Ingenting jag orkade gräva så mycket i. Men någonting jag tänkte, så om jag skulle lyfta upp det här, då kommer jag gräva djupare i det, så att säga. Jag lämnar över liksom informationen till dig, och sen så, för vissa grejer är ju bara man kan lägga ut om man vill. Vissa saker kanske mer i helhet. Vissa saker har jag delat med mig om, men jag har inte delat med mig av allt. Och sen vissa saker är det ju värt att gräva mer i innan man går ut med det också. Precis. Så att du inte heller säger att det här är ett rykte. För jag vet att det finns andra som gör sånt. Det är liksom så här, jag vet inte, det känns inte som att det är så seriöst kanske att bara säga att det här är ett rykte, utan man vill ju ändå ha lite mer kött på benen. Jag kommer liksom gräva i allt som går att gräva. Det som han gjorde ett misstag då var att han bakade ihop Linnés dagbok med sekten, och jag tror han letade i dagboken efter spår av en sekt. Vissa saker såklart, de skriver mycket om Gud och sådär, och att hon vill bli förlåten av, vad fan hette hon? Maria Magdalena. Som om man tar reda på vem det är, så kan det också vara lite så här lite weird att vilja bli förlåten av henne, nummer ett. Och nummer två, vad är det man behöver bli förlåten för? Vad är det man har gjort som man behöver bli förlåten för och så vidare? Vilka synder är det man har gjort? Han kollar liksom inte upp de sakerna heller, utan det var mer bara, ja, han skriver om lite Jesus-grejer och jag kan ingenting om det, så att ni får väl kommentera vad ni tror typ. Grejen är så här, om vi går igenom bara dagboken först, så är det som så att det som jag fastnar väldigt mycket för i texter hon skriver i sin dagbok, jag är fan osäker på om man ens fick alla sidor om jag ska vara helt ärlig. Jag tror det i alla fall. Men någon av de sakerna som han inte reflekterar över, som jag reflekterar mycket över, som hade med dagboken att göra, det är sättet hon skriver när hon ska skriva sina manifestationer, eller vad säger man, att hon ska manifestera och visualisera och köra mycket law of attraction. Jag själv håller på mycket med law of attraction. Grejen är att Linnea blandade väldigt mycket law of attraction med sin tro och religion och Jesus och så vidare. Och att hon skulle liksom, hon skrev saker som att om hon kan prata med övertygelse, och sen om folk ska tro på det hon säger eller inte, det är upp till Gud och sådana saker, att det är Gud som avgör om de ska tro eller inte tro på det hon säger. Något som jag fastnar för lite grann, och det är återkommande grejer i hennes dagbok, det hon skriver exempelvis så här: jag är inte sentimental, det är min verklighet. Och så stryker hon under ordet min. Och det här är också så här någonting som jag reflekterar mycket över när det kommer till de här anklagelserna från dag ett, med att vad Krippa ska ha gjort emot henne, att han ska ha slagit henne och så vidare, eller att han ska ha misshandlat henne helt enkelt. Och hon återkommer ofta i sin dagbok med att hon, det finns någonting som hon kallar för min verklighet. Det är lite som att man är medveten kanske om att man är smått delusional, men att man ändå är okej med att vara det på något sätt också. Alltså att det är min verklighet. Ni kan inte ifrågasätta mig vad som händer i min hjärna. Om han har slagit mig i min verklighet men inte gjort det i den riktiga verkligheten, så ska man inte ifrågasätta henne, för att det är hennes verklighet. Det är liksom sättet hon har ett mindset i vad som är verkligt och vad som faktiskt är overkligt. Och när det kommer till exempel mytomaner, så är det så att de ljuger ju sjukligt mycket. Problemet är att de vet inte ens om att de ljuger. Det är därför man är en mytoman. En mytoman ljuger så pass mycket och tror på sina egna lögner, för de är i sin egen verklighet. Men någonting annat som jag reagerar på ännu starkare, det är det här när hon skriver: jag vet om att det finns massa olika sanningar. Det här är också någonting som Liam M bara, det bara flög över huvudet på han. För att det här har ingenting med sekten att göra, utan det här är att hon har ju suttit och skrivit ner i sin dagbok, eller om det är en manifestationsbok eller vad man ska kalla det, så kan man se hur hon tänker. Och det är det som har varit väldigt, väldigt intressant för mig från första början. Att man får någonstans en inblick i hennes hjärna, hennes tankegångar och hur hon ser på livet, hur hon ser på saker och ting. Och enligt Linnea så finns det alltså min sanning, min verklighet. Men enligt mig så finns det en verklighet, en sanning. Men hon själv skriver: jag vet om att det finns massa olika sanningar. Och då undrar man så här, vad menar hon med det?
Det är sånt som jag var väldigt, väldigt intresserad av att gräva djupare i när det kom till de här sidorna. Och det finns mycket fler ställen där det här är återkommande som Liam M bara, om ni kan ju pausa och lösa om ni känner för det. Alltså så här, det var väldigt slappt gjort kan jag tycka. Och det är inte för att kasta skit på honom, utan det är mer i så fall befogad kritik kan jag tycka. Att det är väldigt liksom så här, känslan jag fick av den videon var att okej, jag försöker mata ut en video till så jag kan göra ett bra samarbete med gaming, så att jag får alla mina gratis dataprylar och de är nöjda med visningarna, eftersom han visste om att han skulle kunna lägga upp en video där han skriver mitt namn, alltså Anjos information, och så skulle han kunna lägga upp en bild på en bajskorv i 20 minuter, och han visste att den skulle få extremt mycket visningar för bara titel och thumbnail. Det spelar liksom ingen roll vad videon innehåller, så att jag fick en känsla av att hela videon var uppbyggd på så sätt att okej, jag har inte fått fram någon information överhuvudtaget, jag förstår ingenting av dagboken, så jag gör en video där jag förklarar att jag inte hittat någonting som har med sekt att göra, och jag går ut och förklarar att jag förstår absolut ingenting av hennes dagbok, och sen slänger in ett samarbete i den videon. Nu fortsätter vi videon, tack till gaming. Och får en jävla massa data, prylar gratis troligtvis, och medan han inte fick till och med kanske pengar för det, cash, och såklart så får han ju visningspengarna också, så att det är liksom, där känns det som att det var inte genuint försök att kanske hitta information. Dessutom så vet han om, jag sa till honom när han var här, om du har några frågor, funderingar, minsta lilla grej, skriv till mig, kontakta mig. Och det gjorde han inte en enda gång. Och bad om mer information eller om jag kunde hjälpa honom att researcha, eller om det var så att jag hade varit något på spåren som kunde hjälpt honom i hans grävande och så vidare. Utan inte ett ljud hörde jag om det här. För att det som jag gjorde var att jag pratade med folk som var väldigt, väldigt insatta i det här med sekt exempelvis. Jag har fått en del information av folk som har känt familjen i många, många år, som är uppväxta med dem. Och det var en del saker som vi började spåna i som hade med sekten att göra, som vi inte orkade gräva vidare i. För att jag vet inte om det är någonting som betyder någonting eller om det bara är skitsnack. Och oftast när det är så gör jag ingen video om det alls. Utan då kastar jag det materialet. Jag gör inte en video och säger att jag vet inte om det här kanske kan vara någonting. Men bara för att förklara lite grann vad vi hade fått, eller vilka spår vi hade fått angående sekt, så är det som så att Linnea har påstått att hon aldrig har bott i Hör, exempelvis. Där då Kingdom Center håller sig. Och där är liksom, där de håller sig till, vad säger man? Hon påstår att hon aldrig har bott där. Hon och hennes familj har aldrig bott där. Och det stämmer inte. De har bott där. Och det som vi tyckte var intressant var att i exakt samma veva som Kingdom Center fick enorm kritik i gammel media och blev granskade, i exakt samma veva som det blev liksom blåst upp och uppdagades, eller vad säger man, i media, och de fick väldigt mycket liksom dåligt ljus på sig, i exakt den vevan så flyttade Linneas familj från Hör till Malmö. Vilket vi tyckte var väldigt intressant. Det Liam M gjorde var att kolla ifall det är någon som har gått in och likat någonting på Facebook som har med Kingdom Center att göra. Vad fan är det för jävla spår? Vad är det att leta efter? Jag gick in och sökte på vänner, sökte på Lundström. Alltså så här, okej, du försökte matcha likes höger och vänster. Det han inte såg var exempelvis de som faktiskt kommenterar väldigt mycket under Linneas inlägg på Facebook. Och det var liksom så här gamla gubbar som såg helt random ut, som hade helt konstiga namn, som inte var i närheten av Lundström överhuvudtaget, utan det var helt andra namn. Det var, vad heter det? De var inte svenska efternamn om man säger så. Och de personerna skrev ofta i Linneas Facebook, nu har hon kanske kollat igenom och raderat sånt, det vet jag inte, men de hade kommenterat väldigt mycket under hennes bilder och så vidare. De skriver att till exempel saker som att farbror kommer sakna dig och så vidare. Och lycka till i Spanien eller vad fan det var. Mycket farbror och sånt där hade de skrivit varandra. Så vi kollade upp om det här var en släkting. Vi hade en tjej som hjälpte oss med väldigt mycket research. Hon kollade upp det här. De hade inte någon form av släktingkoppling överhuvudtaget. De liksom var så långt ifrån släkt man bara kan bli i princip. Men ändå så skrev de saker som farbror och sånt till varandra. Och det som vi tyckte var intressant var att om man går in då på Kingdom Centers hemsida så står det ju då att vi tror alla har en kallelse från Gud på sina liv och bla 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 bla. Men någonting som jag reagerar på väldigt starkt är att det står så här: en kyrka som fungerar som en familj. Vilket innebär att
de som är med i den här församlingen där, som de själva ser det, men vissa ser det som en sekt, men de som är med där ser ju varandra som familjemedlemmar. Man är systrar, bröder, farbror, kan vara morbror och så vidare och så vidare. Och det vi tyckte var weird var att helt random gamla gubbar med jättekonstiga namn som inte alls var släkt med Linnea Lundström kallar då, säger då farbror kommer sakna dig och så vidare och så vidare. Sådana saker som vi liksom fastnade lite på, vi tyckte var lite weird. Men det var fortfarande inte tillräckligt mycket för oss för att tänka gå ut och säga att ja, men hon har en koppling till Kingdom Center. Men vi kollade också upp då de personer som skriver farbror kommer sakna när vi gick in i deras profil och kollade vad de hade. Och det var också väldigt mycket bilder på Jesus. Det var väldigt mycket quotes som hade med Gud att göra och så vidare. Så att alla, både i hennes familj, alltså både hennes mamma och pappa har väldigt mycket Jesusbilder och mycket gudtexter och sånt. Man ser att de är väldigt, väldigt troende. Och Kingdom Center är ju liksom, det är ju en församling, det är ju liksom, vad säger man, de är katoliker där de. I alla fall Linnea och dem. Sen så vet jag inte om det är så att alla som är med i Kingdom Center måste vara katoliker, utan man kan vara kristen och katolik och allt. Jag tror det kan vara lite blandat, men där de har gemensamt det att alla tror på Gud. Det var de sakerna som vi tyckte var lite så här fishy. Och som sagt, Linneas familj, alla hade väldigt mycket kopplingar till Gud och Jesus och sånt. De här personerna som kallar sig för farbror och så vidare, de hade väldigt mycket kopplingar och väldigt mycket bilder på Jesus och sånt på sin Facebook. Det tyckte vi var väldigt intressant. Och så man kände väl att det kanske är så att den enda koppling de har med varandra, som om de inte var släkt, är väl kanske att alla var väldigt mycket Jesus och Gud och så vidare. Så att de kanske där de liksom känner varandra genom någon form av församling. Det var lite där som vi tyckte var intressant, men det var fortfarande inte tillräckligt mycket för att vi skulle gå ut och prata om det. Andra saker som har med sekt att göra, just när det kommer till Kingdom Center. Jag ska se, jag har fått ett meddelande där av Olle som inte har någon mun. Du kan prata ut. Ja, just det. Hennes före detta pojkvänner har pratat om att de skulle ha sekttillhörighet och väldigt troende. Vi fick även ta del av ett sms som Linneas mamma hade skrivit till Linneas ex, som jag inte har nu. Jag kanske har ett telefon, men jag orkar inte leta fram den just nu. Men det var också sånt som visade på väldigt, väldigt konstiga saker, för att hon pratade. Efter att Linnea och han hade gjort slut så skrev hon ett kärleksmeddelande till honom, mamman alltså, där de pratade om honom som, och sa att han var hennes son som hon inte fick eller något. Jag vet inte fan vad det var, jag vet inte om hon har en bror, men det var verkligen så här: du kommer alltid vara min son och sånt där. Det var ett jätte creepy långt kärleksbrev eller sms till hennes ex. Ja, det var där vi började gräva om det. Du hade också lagt ut texten. Ja, jag la ut Kingdom Center och då började det trilla in massor också. Jag ville se om jag kunde få kontakt med någon. Jag ville göra subtilt egentligen. Så det här när jag la ut så här Kingdom Center bara, så var det inte egentligen för att typ så här, jag vet någonting som ni inte vet om Linnea och Kingdom Center. Det var, jag ville dra ut en krok och se om det var liksom någon av mina följare som skulle nappa på det. Och det gjorde ju såklart att folk började skriva DM där de skriver så här: Kingdom Center, jag vet en del om Kingdom Center och bla bla bla. Och det var många som sa att folk skrev till mig att de var 100% säkra på att familjen hade en stark koppling till dem. Och att någon släkting skulle vara pastor någonstans. Det var mycket såna här saker som var fortfarande väldigt löst, så därför kände vi att det här ska vi inte prata om överhuvudtaget, för det är fortfarande alldeles för löst. Men någonting som intresserade mig väldigt mycket också var när vi pratade med en tjej som är jätte insatt i sekter i allmänhet, inte bara Kingdom Center, utan vad hette det, med Arboga, heter det något sånt, sekten, eller vad fan hette det, eller nej. Ja, just det, Knutby-sekten, så kanske hette. Och hon var i alla fall väldigt insatt i allting som hade med sektor att göra. Och då frågar vi, vad är det specifika med just Kingdom Center? Vad är det som är deras liksom grej, eller vad man ska säga? Och då så sa hon att Kingdom, och det här var innan personen ens hade en aning om vad vi syftar på. Vi ville bara veta, alltså så här,
allmän information om sekten liksom. Inte vem det gällde eller vad det gällde eller någonting. Vi gav liksom ingen sån information. Det var då väldigt mycket som klaffade och kändes väldigt konstigt. Men exempelvis är det här med att det jag har förstått av Kingdom Center är att det de gör, deras grej, att de ofta pratar mycket om demoner och så vidare. Och även Linnea och Krippa pratade i sin video om att Liam M hade sålt sin själ till djävulen och sånt. Du har sålt din själ till djävulen. Du har sålt din, exakt. Men i alla fall, de pratar mycket om demoner och de driver ut demoner i folk. Och det här var intressant, för det här berättar hon då för oss. Sättet de driver ut demoner på folk är genom psykisk och fysisk misshandel. Och vi fick ju direkt en känsla av att oh my god, det kanske är därför hon pucklar på Krippe i Rablatin, för att så fort han kanske beter sig illa så ser hon det. Kanske hon är van vid eller har en uppväxt där man liksom säger, ja, men om man beter sig så och så, det är för att man har en demon inom sig. Sättet att få ut den på, det är att psykiskt misshandla den personen och fysiskt misshandla den personen. Det var de kopplingarna vi drog. Sen kan det också ha varit någonting som inte har ett skit med det här att göra överhuvudtaget. Och därför gick vi heller inte ut med det. Men det var någonting där som kändes väldigt, väldigt skumt. Eftersom att Krippa ofta pratade med oss innan han åkte in i häktet om att han blev slagen varje dag. Vi fick se i den första videon jag gjorde hur mycket psykisk misshandel han fick utstå i sms och liknande. Pratade om att hon skulle ta livet av sig, han skulle ha hennes liv på sitt samvete och så vidare. Sättet hon har tryckt ner hans dotter, sagt extremt elaka saker, har försökt påstå att han inte är pappa till barnet och så vidare. Det känns som att han fick ju vara lite rollercoaster. Samtidigt som jag tycker att Krippa ett jävla rövhål också och har troligtvis psykiskt misshandlat henne minst lika mycket han, så var det någonting som vi fastnade väldigt mycket på. Att man driver ut demoner med fysisk och psykisk misshandel. Vi alla är lite så här skeptiska när det kommer till kanske svart magi. Vi vet inte om det är någonting som ens existerar överhuvudtaget, men jag vet att många tror på det. Men den här tjejen då som var väldigt insatt i det här med sekter och svart magi och sånt, vi frågar egentligen ingenting om det, utan hon bara babblar på och berättar att hon håller på mycket med svart magi. Vi bara okej, okay, och vad innebär det då? Och då sa hon, ja, men det kan vara att man försöker liksom då ta över en människa och kontrollera den personen i form av svart magi. Och då frågar jag okej, hur kan det här exempelvis gå till? De håller på mycket med ritualer och skit, men samtidigt som gör de också saker dagligen under en längre period för att dra till sig den här personen. Och en av de sakerna var att ofta ha den personen som man vill ta över, att man har den personens kläder på sig. What the f**k, tänkte vi. För att Linnea har hans kläder på sig hela tiden. Till och med första gången de träffades i Marbella på en fest så la de upp bilder med varandra där hon lånar hans fula jävla fiskehatt. Så att första dagen de träffas, redan då börjar hon använda hans kläder. Sen har hon använt hans kläder, vilket ni kan se, ovanligt mycket. För många säger, jag använder också min pojkväns kläder. Ja, men kanske inte varje dag, hela tiden. Både mössa, fiskehattar, tröjor, byxor till och med. Liksom det, jag förstår om man lånar en hoodie någon gång. Eller lånar en hatt om man tycker var fin eller någonting. Men att ha hela jävla dressar på sig var och varannan dag, hela tiden. Och när vi pratade med Krippa om det här, så var han är ju lite IQ-befriad i sig, så att han förstod ingenting. Vad är sekt? Vad är det för någonting? Men vi frågade det här med kläder, han bara, åh jo, hon har mina kläder hela tiden. Hela tiden, säger han. Varenda jävla plagg han äger har hon haft på sig i princip. De som är troende, de vet om att det kan finnas saker i det här. Jag vet att jag pratade med Pablo från CSR-podden och berättade för honom. Han är också katolik och han sa att han har blivit upplärd av sin familj att man ska aldrig ha någon annans kläder på sig. För det finns någonting i kläderna när en människa har haft dem som väldigt personligt, och han säger att det är inte bra. Det är inte bra enligt deras tro att ha andra människors kläder på sig. Men då enligt den här personen som är väldigt insatt i sektor och liknande pratar om att det är ett sätt att använda svart magi och ta över en annan människa och kontrollera den personen. Att använda den personens kläder väldigt mycket. Sen hur det går till efter det, det vet jag inte. Och vi grävde inte så mycket mer i det heller. Och varför vi inte gick ut med det här, för att vi var fortfarande inte säkra. Efter allt vi tyckte lät väldigt, väldigt konstigt. Och det var väldigt mycket som makade sen samtidigt. Om att, oh, men shit, det kanske är därför hans kläder på sig. Oh shit, det kanske är därför si och så. Det var så mycket som klaffade.
Men det var fortfarande för oss inte tillräckligt mycket och tydligt för att gå ut med. Så därför gjorde vi inte det. Men självklart vi hintade om saker, för jag hade förhoppningar om att det kommer att komma en dag där jag fått kontakt med någon som kan bekräfta och bevisa alla de här sakerna. Men jag la inte till mycket energi och gräva i det heller. Så där fick jag inte ut med det. Och jag sa till Liam när han var här att det här och det här finns små spår. Du får göra vad du vill med informationen, men om du känner att du inte hittar någonting, kasta det, sa jag till honom. Du behöver inte gå ut med det. Men det gjorde han ändå. Och det enda han gjorde var att gick ut och sa att han inte lyckas hitta någonting. Och då fick han det låta som att han hade gjort världens jävla hästjobb när det kom till att gräva fram information. Och att om inte Liam M kan hitta genom att kolla likes på Facebook, då kommer ingen kunna hitta någonting. Så det här ryktet stämmer inte, punkt liksom. Och då får ju mig och Frans som att du sa att det skulle vara värsta grejerna. Och det beror på hur man ser på det. Och nu så berättar jag det här lite snabbt from the top of my head, för där jag har i bakhuvudet som jag minns. Men jag vet att Lisen hjälpte till tillsammans med en annan tjej som också är jätteduktig på research, och de gjorde världens jävla pdf med hennes dagbok och saker som hon skriver, som om man kollar utanför boxen så kan det vara väldigt, väldigt, väldigt konstiga saker, tyckte vi. Men läser man det bara rakt upp och ner så, då är det klart att det ser inte ut som någonting för världen alls. Men vi grävde mycket i det, för vi tyckte det var intressant. Men samtidigt så kände vi också någonstans att okej, nu börjar vi hamna på någonting som inte har ett skit med det här att göra. Men det jag ville fokusera mest på när det kom till dagboken, det är saker att hon säger att det finns flera olika sanningar. För det enda man vill få fram i slutet av dagen är, vad är det egentligen som har hänt? Vad är det som är sant? Och enligt Linnea så finns det olika sanningar. Det finns min verklighet, det finns min sanning och så vidare. Och där är inte jag med. Jag går inte med på det här. Det finns en sanning, det finns en verklighet. Så är det bara, det finns inte olika sanningar. Men Linnea ser det som att det finns olika sanningar. Och då kan man förstå kanske varför hon ändå är så övertygad om sina egna lögner. För att det är ju sant i hennes universum, så är det ju sant att han har misshandlat henne grovt. För hon berättade även saker som att, för att när Clue gick ut och berättade sina nyheter nu med att Krippa har slagit henne, då var det inga knutna nävar, det var handflator, säger han. Chloe ska inte ha fått en smäll, tydligen, medan Krippa säger någonting annat. Och de har slagit varandra, säger de nu då, till Clue. Och Clue går ut med det här som att det här är liksom, ja, fakta. Jag har inte några prints på att de har sagt det till mig. Jag har inte någon inspelning på att de har sagt det till mig. Utan det är bara, ni får ta det på mina ord liksom. Vilket är konstigt, med tanke på om jag skulle bara lyssna på ord, så kan jag säga, när Anna Hitt var här och vi gjorde en intervju, så berättade hon för oss väldigt mycket saker som vi inte gick ut med. För att det var bara ord. Jag får inte en känsla av att hon skulle ljuga om sådana saker överhuvudtaget. Men jag kan väl ta upp några saker som Anna Hitt berättade för oss. Att Linnea hade berättat för henne. Nummer ett så hade Linnea sagt att när hon snodde hans mobiltelefon, och han blev arg och sa, ta fram min telefon. Ni har säkert hört av de här inspelningarna tidigare. Ska en 40-årig man med två småbarn sitta och bråka med en 23-årig? Alltså, jag vet inte vart den är. Jag vet inte vart du har lagt den. Men hör du dåligt? Den låg på laddning i fönstret när jag gick och la mig. Ta fram min telefon, den låg vid fönstret. Och nu när jag gick och la mig, nu är den borta. Och hon säger, jag vet inte vart din telefon är. Det som då Linnea säger till polisen, om man kollar fuppen, så skriver hon, han gick upp och tog sin mobil. Han gick ut i köket, han suckade åt något, han började gå runt, han var väldigt stressad. Det här är då vad hon säger till polisen. Det hon inte berättar för polisen är, varför går han runt och är stressad och suckar? Jo, det är ju för att du har ju snott hans ena mobiltelefon, som han då säger har legat och laddat i fönstret när han gick och la sig. Och det har vi hört inspelningar på från samma morgon. De här konversationerna med ljudinspelningarna som hon har skickat till Anna Hitt finns med i fuppen. Känns som att de har verkligen glömt bort lite grann vad som hände den där dagen. Och försöker släta över och göra liksom till någon efterkonstruktion med att de slog med upp en handflata. Men det vi kommer fram till nu då. Det Anna Hitt berättade för oss när vi var här var att hon hade tagit hans mobiltelefon. Och hon var tvungen att gömma den innanför trosan nere vid sitt könsorgan. För att kunna liksom, jag vet inte, hon medvetet skulle sno telefon. Och han hade flygit på henne i sängen. Så hon hade lyckats gömma telefonen innanför trosan nere vid könsorganet. Och sen så ska han, och det här berättade vi för Krippan, han var här. Och han dog ju av garf, han tänkte, vad i helvete är det här? För det berättade då Anna Hitt för oss och för Krippa. När vi var hemma hos Jocke, att
Enligt Linnea så ska då Krippa ha satt sig över henne i sängen. Hon har legat så här på rygg. Och så ska han ha matat med knytnävslag så här. Pang, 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 pang. Under en ganska lång period. Samma dag, den morgonen som polisen kom, ska han ha gjort det här. Ska man då säga då att det här händerna då, att det var sönderslagna på grund av den händelsen då som Linnea menar på ska ha hänt. Hon säger inte att det har hänt till polisen, men det här säger hon att till Anna Hit skulle ha hänt. Men det enda märket vi kan se, det är ett jävla, om ens rivmärke på halsen. Men hon hade sagt till Anna Hit att han har satt sig över henne och matat slag så här. När hon låg i sängen och att hon var tvungen att då för att klara sig så att kunna skydda sig så har hon gömt telefonen innanför trosan nere vid könsorganet. Det här är historier som hon har berättat för Anna Hit, som Anna Hit har berättat för oss. Och som vi inte heller har gått ut med för vi har inga bevis. Utan det här är bara historier och nu drar jag historier precis som alla andra berättar vad de har hört och sett. Eftersom att folk tycker tydligen att det räcker med att berätta historier nu för tiden. Men då kommer jag undra vart alla märken och så står det då i det här... I fuppen så står det att polisen säger att det är svårt att få med såret på bild, men det är mycket tydligare i verkligheten, säger polisen. Och då tänker jag så här, blir man dömd för grov misshandel om du inte ens kan fota skadorna? Och man måste säga att de syns bättre i verkligheten än på bild. Är det verkligen grov misshandel då om ett rivmärke är så pass tunt att det inte går att få bra bild på det? Det är så här saker som stör mig väldigt mycket i alla fall. Men folk får väl välja vilken sida de vill och lyssna på vilka historier de vill. Men någonting som är också väldigt intressant med Linneas dagbok, för det vi ska komma in på nu är lite grann mitt manus här som jag har skrivit ner för att komma ihåg allting. Och återigen, det kommer vara 90% av allting som jag egentligen skulle ta upp kommer inte kunna komma med i videon för att det blir för långt. Och jag kommer aldrig kunna komma ihåg allting, för nu pratar jag verkligen bara ur minnet i princip. Men det som är intressant tycker jag är att Linnea använder sig ofta av law of attraction, attraktionslagen, vilket innebär att man visualiserar väldigt mycket, ser saker framför sig, man skriver ner det på papper, gör många gör vision boards, vilket innebär att man kanske tar bilder och gör en vision board med att här vill jag ha och så vidare. Och sättet Linnea skriver på väldigt mycket är ju då att folk ser det som self-improvement, att man, jag är si och jag är så. Men någonting som Linnea faktiskt skrev mycket om är att hon är en väldigt bra talare. Hon försöker manifestera till att bli en väldigt bra talare. Och hon säger också att om jag talar med tillräckligt övertygande, men ja, precis, om jag pratar med övertygelse så kan jag få vad jag vill och så vidare. Det här är också någonting som Liam bara, det bara flög förbi hans huvud helt och hållet. Men det han inte ser, att han i princip erkänner i sin dagbok att så länge jag ljuger tillräckligt bra så kommer folk tro på mig. Det är så jag tolkar det. Så länge jag talar med övertygelse så kan jag få vad jag vill. Och kollar man då vad hon faktiskt har velat ha, så har man kunnat bocka av det ganska bra. För Linnea säger ju då, om vi kollar den absolut första videon, vi spolar tillbaka hela det här Krippa-fallet till min första video där jag läser upp sms-konversationer mellan Krippa och Linnea, så säger Linnea att hon lovar i princip att Krippa och Julia ska bli av med vårdnaden av deras barn. Hoppas du förlorar vårdnaden av Chloe. När ni blir tillsammans igen så ska jag se till att ni blir av med henne. Det skulle hon se till. Och på den punkten kan vi sätta en check. För nu har hon sett till så att Krippa blev av med vårdnaden för sitt barn. Linnea säger också så här, att jag kommer njuta när ditt liv fallerar. Kommer njuta varenda sekund när ditt liv fallerar. Att hon ska njuta av varenda sekund, eller vad säger hon, när ditt liv fallerar. Det här är också någonting som vi nu i efterhand, med tanke på att kolla på hur Krippas liv ser ut. Han var på väg upp mot toppen och höll på att bli i princip en av de mest omtyckta personerna på svensk YouTube. Till där han är idag. Där allting har gått åt helvete. Ingen kontakt med sitt barn. Ingen kontakt med sin familj. Ingen kontakt överhuvudtaget med någon. I princip. Hatad av alla sina fans. Och hatarna har ju fortsatt ju hata som ingenting har hänt såklart. Från att vara en av de mest omtyckta på väldigt, väldigt kort tid till att nu inte är en av de mest. Jag skulle säga att han är mer hatad än Pontus Rasmusson och Elias Afén tillsammans, skulle jag säga.
Det finns nog ingen som är så hatad på svensk YouTube just nu som Kristoffer Berg. Och Linnea självklart. Men jag tror Krippa är mer hatad än vad Linnea är just nu. Och det var ju totalt tvärtom för bara någon månad sedan, 2 månader sedan. Men nu har Linnea alltså kunnat checka av den att hon ska njuta när hans liv fallerar. Och nu fallerar det. Och jag antar att hon njuter loss just nu. Men det är något som också folk verkar glömt bort är ju det här med att Krippa vill ju gärna gå ut och prata om att jag tjänar pengar på hans misär. Allt jag säger är påhittade historier och så vidare. Men det folk verkar glömt bort är ju att han har ju suttit i ett häkte utan att ha någon aning om vad som händer överhuvudtaget utanför. Och suttit och skrivit en fucking bibel i princip. Med alla händelser som han har varit med om. I sitt eget huvud i alla fall. Om det nu är hans verklighet eller om det är verkligheten. Det är upp till honom att berätta det. Men vilket han också har gått ut och sagt att ingen, han har sagt i en video att det stämmer, i en video att det inte stämmer och så vidare och så vidare. Men om vi ska ta det här från början, så är det så att han satt häktad, han skrev alla sina papper, han kommer ut, det första han gör när han kommer ut, det är att han tackar mig för det jag har gjort för honom och de videos jag har gjort. Nej, men jag är tacksam för det jag har gjort. Jag har kollat mycket av videor. Självklart, självklart. Jag uppskattar det, ska du veta. Ja, när saker och ting har landat. Polare kommer alltid först. Ja. YouTube kommer alltid sen. Ja, då måste vi gå in. Nej, men vi ska köra någon sån här konstsnackvideo ihop sen när det har lagt sig lite. Ja, verkligen. När vi kan prata mer om allt. Sitta ner i studion bara. Ja. Därefter så bestämmer man sig för att åka till Barcelona med Linnea. Där de sätter sig och gör en video där han istället skyller allting på mig och säger att jag gör bara dessa videos för att tjäna massa pengar och så vidare. Anjo har ju då drivit på där och tjänat 200 000 kronor på att sitta och producera videos under tiden jag har varit i ett häkte och legat på en galonmadrass. Jag har inte godkänt en enda video. Han säger också i dessa videos att Linnea är jättesnäll, hon har aldrig gjort någonting illa och hon har aldrig rört hans dotter och så vidare. Så att allt det där som han har skrivit papper om, det stämmer inte. Hon har aldrig rört hans dotter och aldrig slagit henne överhuvudtaget. Det finns inget våld mot Chloe. Chloe har inte fått en smäll. Chloe har aldrig fått en smäll. Hon har aldrig fått stryk. Jag och Julia, vi går ut och har en livestream när vi ser den här. Julia är hemma hos oss då. Vi tog hand om Julia och Chloe. Vi behöver inte säga C eller lilla C eller barnet. För alla vet vad hon heter. Jag är så trött på det där. Vi tog hand om dem i alla fall. Och när den här videon kom ut direkt så tittade Julia på mig och sa så här: vi åker till din studio, vi måste göra en video. Måste prata om det här i en video. Och jag tänkte att vi går dit och har en live istället. Och så gjorde vi det. Men de sitter då i Barcelona och säger då att allt är mitt fel. Jag vill bara tjäna pengar på dem. Och så säger han då att Linnea har aldrig skadat henne överhuvudtaget. De blir sen osams, Linnea och Krippa, och då kommer han hem igen. Och när han kommer hem så är det första han ber om är om hjälp. Då vill han ha hjälp av Jocke. Jocke åker upp till Göteborg, eller ner eller om ska säga till Göteborg. Och tar hem honom, fixar en lägenhet till honom. Han har fått en mobiltelefon av honom. Han har fått väldigt mycket hjälp, vilket han också bad om. Det var inte så att han gick och sa typ så här: jag bad inte om hjälp. Han bad på sina bara knän i princip om att hjälp mig, jag behöver hjälp. Och då fick han hjälp. Och när han fick hjälp igen så gick han ut igen och pratade om då att han inte ville ha några pengar av mig. Fast han hade suttit i Barcelona och sagt att jag bara vill tjäna pengar på han. Och han säger också att han är återigen tacksam över de videos jag har gjort. För att jag har gjort bra videos då helt plötsligt. Anjo är en vän till mig. Han får jättegärna behålla de pengarna. Jag behöver inte ha hans pengar. Så här är det, att han har gjort väldigt, väldigt bra videos åt mig. Han har gjort väldigt, väldigt bra videos åt mig. Han har gjort väldigt, väldigt bra videos åt mig. Han är med i Team Krippa som de kallar mig. Nej, men han får behålla sina pengar helt enkelt. Linnea kommer även ut med en video då hon berättar sin sanning då. För det finns ju olika sanningar och ja, hennes verklighet, min verklighet som hon har upplevt då i 6 månaders tid, som också vänder på steken rätt mycket och får folk att tänka typ att ja, men shit, han är jävla idiot och han är en rasist och så vidare och så vidare. Och det vänder ju rätt mycket upp och ner på den. Och då kommer ju Krippa ut och ville besvara den videon, och då vill han göra det med min hjälp här i min studio. Så jag hjälpte honom att filma en video till hans YouTube-kanal där vi reagerar på hennes video. Och i den videon så säger han då igen att Linnea har slagit hans barn. Så då ändrar han sig ytterligare en gång. Och den här gången säger han i sin video, eller den här videon, att
Han har skrivit en massa papper i häktet och varenda ord i de här papperna stämmer. Det är sanningen, säger han. Fast han har tidigare sagt att det inte stämde. Så han hoppar väldigt mycket fram och tillbaka där. Det finns inget våld mot Chloe. Chloe har inte fått en smäll. Hon har slagit min dotter. Chloe har aldrig fått en smäll. Hon har kastat min dotter i marken. Hon har aldrig fått stryk. Ni kommer även få se ett klipp när hon gaslightar henne till max. Det är det värsta du kan göra mot ett barn. Och det här jävla korsförhöret som gjordes under tiden som jag satt inne, det är helt fel. Han har gjort väldigt, väldigt bra videos åt mig. Och jag hoppas verkligen att ingen i Linneas familj någonsin får ha någonting med barn att göra. Här sitter det världens finaste tjej. Jag älskar henne fruktansvärt mycket. Men det är inte hon fattar det, att hon kommer aldrig komma i närheten av den relationen som jag och Julia har haft i alla år. Vi hoppar fram lite grann. Linnea gör även en massa livestreams på TikTok. De säger att Krippa är en pedofil som var tillsammans med henne och att han hade kontakt med henne när hon var 16 år. Då helt plötsligt var han en gammal gubbe och det var liksom, han var äcklig och vidrig och han var pedofil helt enkelt som hade varit med henne. Jag tog som sagt in Linneas bästa vän Anna Hitt på en intervju. Då de avslöjade väldigt mycket saker, som att Linnea nypt sig själv. Hon berättade att Linnea hade erkänt att hon raderade hans YouTube-kanal och hans Instagram-konto åt hans, mot hans telefon. Allt det här vet vi om, men verkar som att folk har glömt bort allt det här. Vi har också en TikToker som kom ut och avslöjade att hon hade sminkat på sig en massa blåmärken för att få det se ut som att hon fått stryk. Vilket hon inte hade fått otroligtvis. Men nu så i efterhand så säger Chloe att hon har fått stryk, så jag vet inte riktigt. Så det var sminkade blåmärken fast hon har fått stryk. Och hon nyper sig själv, fast de här blåmärkena kommer av att Krippa tagit tag i henne enligt Clue då. Grejen, vi hoppar fram nu för att det här är... Ja just det, Clue vill inte elda på någonting heller. Nej, det får vi ju... Det är ju viktigt. Clue är ju en sammanfattningskanal. Och när vi då var tysta i 3 veckors tid så har han aldrig varit så aktiv på det här caset någonsin. Och det är för att han har ju ingenting att uppdatera som kommer från oss, så då måste han hitta eget att uppdatera om. Så han uppdaterar. Om Krippa la en fjärt så uppdaterar han en nyhet om det. Och började dra in mycket det här med skattebrott och så vidare och så vidare. Vilket Krippa menar på att han absolut inte gjort, men kollar man då fuppen återigen, nu hoppar jag väldigt mycket fram och tillbaka, men kollar man fuppen så pratar även Linnea mycket med polisen om att han var orolig för att han hade begått skattebrott och sådana saker, men nu helt plötsligt har han inte gjort några skattebrott. Så det är också väldigt intressant. Och betalar egentligen ingenting i skatt överhuvudtaget? Och inga sociala avgifter eller någonting? Okej. Okay. Ja, men det låter inte helt Nej, han är ju ganska offentlig också, så jag vet inte, alltså det är ju ganska, det är många som pratar om det och sådär, men det är ingenting som liksom har hänt. Så jag tänker om det är så att man, om han har hittat något kryphål som man kan härma liksom, för att jag vill inte heller betala skatt. Nej, jag förstår, nej, men det, man ska ju göra det. Men vi hoppar fram lite i tiden till någonting som ni inte vet om. För att det vi har pratat om nu, allt det där finns loggat på alla möjliga sorters YouTube-kanaler där ute. Och det jag gav till Liam M, det var allting jag hade då. Men det vi ska prata om nu, det är någonting som Liam M inte ens har fått ta del av, för att det är någonting som jag har fått ta del av efter att jag gav min information till Liam M. Och det här med trovärdigheten när det kommer till Krippa och Linnea, den är ju fantastisk. Den är ju riktigt fantastisk. Vi ska ju tro på varenda jävla grej de säger. Clue tar ju dem på orden när han gör sin video. Vilket är ju helt jävla patetiskt. Inga bevis överhuvudtaget för någonting han säger. Så om vi då ska ta Krippa och Linnea på orden, så har ju de faktiskt gått ut och sagt att när Krippa satt i en livestream på Twitch, så ska polisen ha kommit hem till dem. Så han var tvungen att drastiskt avsluta sin livestream på grund av att polisen kommer hem till honom. En tid som kan vända på att säga, så se om man svarar. Han hoppar in dels i förhållandet. Ja, sluta där. Jag måste köra en bullet. Krippa vill ju då lägga fram det här så att folk ska tro att de är utsatta människor. Det är synd om dem. Polisen kommer till dem hela tiden, och det är för att hatarna ringer till polisen varje dag. Eller vi då, förtalsgänget som de kallar oss. Vi sitter och ringer till polisen varje dag och hittar på en massa saker och så vidare. Så han avbryter streamen för att han säger att polisen har varit där. Han och Linnea sitter och spammar sina sociala medier om att polisen var här, vi kommer göra en storytime av det här. Därefter så kommer även Krippa ut och faktiskt gör en storytime på sin YouTube-kanal om det här. Om att polisen kommer hem till honom när han är live för att någon har ringt polisen på honom. Jocke kontaktar ju då Krippa, för att Jocke bor ju där i samma hus, bara några våningar upp.
Så jag frågar Jocke, för att jag blev ju kontaktad på DM då folk sitter och säger typ att polisen har varit där, de ska tydligen ha hämtat Krippa, säger de. Så jag säger till Jocke, har det varit poliser utanför er? Jocke säger nej, verkligen inte. Jag har inte varit några jävla poliser här. Han bara, jag var ute med hunden nyss. Det var liksom inga poliser då. Jag säger, nej, folk sitter och säger att Krippa blir tagen av polisen. Har varit polisen hemma hos honom och fullt med snutar utanför ert hus och bla bla. Så Jocke skriver då till Krippa och frågar, vad är det folk pratar om? Det har väl inte varit någon jävla polis här. Och det som är intressant då är att då skriver Krippa så här till Jocke. Jag ska se, vad fan är den då? Här, jag hittar den, Jocke skriver så här till Krippa. Vala ingen polis hos dig igår? Frågetecken. Skriver massor i DM nu, haha. Var ju ute och gick med Batman den tiden och var ju helt lugnt utanför, haha. Och Krippa svarar då så här klockan 09.42 på morgonen. Nej, jag skapade en hype i streamen. Svinkul. Klart ingen polis var här, brorsan. Folk är helt lyriska. Sinnessjukt. Sa att polisen knackade på, sen bröts streamen. Och Jocke skriver, fast är det så bra när socialen är på en klass 9-nivå? Du vet hur snabba människor är att skicka in till dem. Så här sitter han alltså och hittar på tillsammans med Linnea att polisen är hemma hos honom när han har socialen på en klass 9-nivå. Och killen säger att han gör allt för sin dotter och liksom att alla bara motarbetar honom, säger han. Vem fan är det som motarbetar vem? Du motarbetar dig själv genom att sitta tillsammans med Linnea och hitta på att polisen har varit hemma hos er. För att ni ska få en hype runt er själva. Och det här har jag vetat om sen way, way back. Men fortfarande inte gått ut och sagt någonting om det. Linnea la ut på sin story. Någon frågar mig vad som helst. Varför gick Krippa off från ingenstans bara? Och hon skriver, polisen kom. Kommer storytime. Och sen kommer det en jävla storytime på hans YouTube-kanal. Med ett helt fejkat scenario som inte har hänt överhuvudtaget. En helt påhittad historia använder han då för att göra en storytime på YouTube. För att ett, bygga upp hype runt sig själv så att folk ska fortsätta snacka om honom. Nummer två, för att tjäna pengar då självklart. För att han hade väl ingen bättre videoidé. Och nummer tre, vi kan väl lägga till där, för att ni ska tro att vi försöker göra livet surt för honom. Vilket vi inte gör. Vi bryr oss inte om hans liv. Vi lägger oss inte i vad han pysslar med. För då hade jag gått ut med det här för länge sedan. Det här var evigheter sedan det hände. Om jag hade velat lägga mig i så hade jag gått ut direkt och sagt att han sitter och ljuger. Men jag tänkte, du får väl ljuga hur jävla mycket du känner för. Men ändå fortsätter de säga att det är vi, förtalsgänget då, som försöker få folk att aldrig släppa dem. Att vi har inget annat att prata om, så vi vill bara tjäna pengar på dem hela tiden. Han vill tjäna pengar på dem, så hade vi gått ut med varenda jävla fucking rykte jag har. Då hade jag inte kastat massa information. Jag hade inte gett bort en massa information till Liam M. Och gett han 35 000 nya följare eller vad han har fått. Och en jävla massa pengar och sponsrade samarbeten och allt möjligt skit. Samma sak där. Hade jag velat krama ut pengar så hade jag väl tackat ja till varenda samarbetsförfrågning som jag har fått. Som har velat synas i Krippafallet, dokumentären eller vad man ska kalla det. Jag har kunnat haft ett samarbete i varenda jävla avsnitt. Med tanke på hur fullt min inkorg på mejlen har varit. Med olika samarbetsförfrågningar. Men jag har känt att det förstör bara videon. Eftersom att det är ett så pass seriöst ämne så har jag inte velat haft en samarbete. Jag vill bara avbryta det här med att säga att den här videon är samarbete med... Alltså så här, om det handlar om pengar så hade det kan krama ut så jävla mycket mer pengar än vad man har gjort om man säger så. Återgår då till det vi ska prata om. Det han också inte riktigt går ut med själv, Krippa, är ju hur han off-cam hotar Jocke med familj varje dag. Off-cam. Något som Jocke aldrig går ut med. Han sitter och skriver till Jonna var och varannan dag och hotar dem. Jag fick nu reda på idag, precis innan jag skulle spela in den här videon, så skrev Jocke till mig så här. Precis nyss alltså. Så skickar han en bild. Jag vet inte om ni ser. Vi kan väl ta den där kameran. Här skickar Jocke en bild till mig. Inget uppringnings-ID. 10.01. Och nu är klockan 11.49. Jocke skriver, det ringde någon och sa att om jag fuckar mer med Krippa så ska de öppna mig och familjen. Samt jag skulle be om ursäkt offentligt. Så någon har alltså ringt Jocke och hotat och sagt att han ska be om ursäkt till Krippa. Och om han går in mer i Krippa så ska de öppna upp han och familjen.
Krippa har också skrivit till Jonna och han skrivit så här: tyvärr så är det lögner ifrån eran sida. Sen uppenbart skitsnack. Jocke hade pratat med Liam M. Inget skulle komma ut. Ändå släpptes allt. Jocke svek mig, valde tjockisen Anju istället. Förlorar jag något, kommer ni förlora något också. Jag ska vara väldigt tydlig med det. Finns ingenting för mig att ordna upp där hemma. Får dra i alla trådar för att få min lilla flicka till Dubai istället. Spelar ingen roll hur ni skyller på fettot. Jocke har varit lika delaktig. Jag har legat på honom att jag inte vill vara med i Nine Tone. Försökt koppla bort kanalen, men det händer ingenting. Får väl kontakta Stefan om vart pengarna ska betalas ut den 25. Man kan inte alltid komma undan. Ni har inte hjälpt Chloe här. Det ni gjorde var att försöka sätta åt Linnea genom socialen och polisen, men ni satte åt mig istället. Ni har dödat min vistelse i Sverige. I den branschen jag lever i är det inte speciellt populärt att avsätta familjen. Glöm aldrig det. Och jag vet inte vilken bransch han pratar om, men han säger att i den branschen jag lever i är det inte speciellt populärt att avsätta familjen. Glöm aldrig det. Och i morse så får Jocke ett samtal där de hotar och säger att de ska öppna upp han och hans familj om han inte låter Krippa vara. Och han ska gå ut offentligt och be om ursäkt till Krippa. Det låter ju som ett friskt beteende. Och det här är någonting som sker off cam som ni aldrig får ta del av. Men det är vi, förtalsgänget, som aldrig släpper dem. Det är vi som är på dem hela jävla dagarna och försöker sätta käppar i hjulet för dem och deras förhållande. Jag kunde inte bry mig mindre om deras förhållande. I don't give a fuck. Gör vad fan ni vill. Skaffa hur jävla många barn ni vill. Döda varandra om ni vill också. Bo i Dubai, bo i Spanien, bo i Sverige. Jag bryr mig inte. Jag kunde inte bry mig mindre om er och ert förhållande. Och just nu så handlar det här inte heller om att rädda något barn, vilket folk har verkat påstå att det är det allt handlar om, utan det som har blivit just nu är att nu handlar det om att det har ju blivit något form av krig mellan Krippa och oss. Det Krippa säger att vi har ju varit hemska mot honom när vi bara har hjälpt honom, så nu ska han attackera oss. Hota Jocke och Jonna och deras barn. Men det som fick mig att flippa totalt egentligen, det var någonting som jag fick reda på när jag var i Dubai. För att Jocke vill inte berätta det här för mig innan vi var i Dubai, för han var orolig för att jag skulle agera i affekt och göra någonting som man absolut inte ska göra. Vilket jag är tacksam för att han faktiskt väntade med att berätta, så att jag fick smälta det och fick lugna ner mig. För att jag tror faktiskt att bara den där gången jag åkte hem till honom i hans lägenhet ensam, det var ju bara för att de såg mig, kom hit om jag är en man, och då gjorde jag det. För att jag är inte rädd för honom överhuvudtaget. Jag är inte rädd för någon av de där två. Och jag kan jättegärna gå in i hans lägenhet helt ensam. Jag bryr mig inte. Jag tar till och med av mig skorna. För jag har inte bråttom ut. Utan det var han som såg till att jag skulle ha bråttom ut därifrån. Det blev jobbigt för honom. Det de berättade för mig var, när vi var i Dubai, var att när Jocke, Jonna, Julia, Krippa och deras vän Fredrik heter han. Men Vempa kallas han. De var på ett SOS-möte angående då Krippas dotter, Chloe. Jocke och Jonna var ju med. För att socialen ville att de skulle vara med. Självklart var ju Julia med för att hon är mamman. Och Krippa var där för han är pappan. Vempa var där för att han hade skjutsat dit Julia. Julia fick hjälp av Vempa och frågade om Vempa kunde köra dit henne. Så då ställde han upp med det och gjorde det. Så att därför var han där som en vän till familjen, kan man säga. Jag fick ett röstmeddelande av Vempa samma dag som de hade haft det här mötet. Och jag förstod inte riktigt vad han menar. Han berättade inga detaljer för mig vad som hade sagts där. För att han hade också lovat Jocke att de inte skulle säga någonting till mig. Och Jocke berättade ingenting för mig heller. Jag tänkte att vi skulle lyssna på de här röstmeddelandena som jag fick av Vempa och vad han sa till mig. Och så ska jag förklara efteråt vad Jocke berättade för mig att Krippa faktiskt hade sagt, som jag inte fick veta förrän i efterhand. Ja, nu kommer du bli polisanmäld, har jag hört här precis. Alltså fy fan vilken dum jävla idiot. Jag har hört hela jävla vokabuläret vad du är och inte är. Och, ja, du är polisanmäld för muter, eller om du skulle bli polisanmäld för muter. Och han sitter och hånar Jacke för att han käkar Atarax. Han hånar Julia för att hon inte kunde ta sig dit själv. Och så har idiotjäveln fått skjuts av sin egen farsa. Så han har inte heller tagit sig dit själv. Och
Jag kan säga så här att jag lovade Sara för 17 år sedan när vi träffades att jag aldrig skulle gå tillbaka till det jag har gjort. Så det slutade med att jag var tvungen att gå därifrån. Jag var tvungen att säga hej då till allihopa och gå därifrån. För att, så det, alltså, nej, usch vilken vidrig jävla gris det där är alltså. Jag hoppas han blir så sänkt. Så du anar inte vilken jävla ubergris det där är alltså. Och det är ju det enda han har. Han kan ju bara vara elak verbalt, för han har ju uppenbarligen absolut ingenting att komma med överhuvudtaget. Men ja, där kallar han ta med fan precis allt och lite till. Alltså fy fan vilken jävla grisjävel det där är alltså. Så jävla äcklig människa. Alltså förstår inte hur fan han kan leva med sig själv. Usch, fan vilken här. Ja just det, han dödshotar ju allihopa. Ja utom mig då. Så dödshotar han allihop. Jacke. Jackes tjej. Jocke. Julia. Och ja, Jonna. Allihop utom mig typ. Alltså fel i huvudet man, han är trasig, det går inte, det är så trasigt så det går aldrig mer att laga liksom. Vilken jävla idiot. Ja just det, alla pengar som du hade tjänat på Chloe skulle du minsann sätta in på hennes personkonto. Ja. Jag hörde att du pratade med Jocke gällande att jag hörde av mig och berättade vad som hade hänt. Jag kan ju säga så här, för han var väldigt lätt grinig på mig för att jag gjorde det. Men jag kan säga så här då. Att de fick ju ta skit, men de hade ju möjlighet att försvara sig själva, för de var ju där. Du var inte där, så du hade ingen möjlighet att försvara det. Så då tyckte jag att det är inte mer än rätt att man får reda på vad som sägs. Och jag hoppas ju själv att om någon sitter och pratar massa jävla goja om mig, så hoppas ju jag att jag får reda på det utav den personen. Så jag skäms inte för att jag gjorde det jag gjorde igår. Jo, det var ju jättebra att han tyckte väl det också. Problemet var att han var inte arg på det egentligen. Han var arg på att jag sa en grej till Krippa, för jag pratade med honom på telefon tidigare idag. Och det, jag berättade även det för honom att jag hade sagt det här till Krippa. Och då var han förbannad på mig för det. Och visst, jag hade väl egentligen inte behövt göra det. Men jag gjorde det för att försvara Jocke framförallt. Men även lite mig själv då. Och det gjorde att han var förbannad. Men jag kommer aldrig hålla käften om jag hör någonting som någon säger om någon som är genuint elakt eller dumt. Och den personen inte har någon möjlighet att försvara sig själv, för att den personen i det här fallet inte finns på plats. Då kommer jag informera det. Och bara för att vara på den 100% säkra sidan, så kommer jag inte säga precis allt. Utan jag berättar bara lite grann av vad jag hörde. Just för att inte kunna skarva med någonting överhuvudtaget. Så jag personligen ser det som en självklarhet. Och någonting som jag sa, hoppas att om det händer mig, att man säger det till mig. Så att jag får en möjlighet att kunna försvara mig eller fråga den här personen vad fan den håller på med till exempel. Och varför, vad är anledningen typ. Så det där är vad jag fick ta del av i februari. Runt 15, 16, 17 där någonstans. Så det var ju ett tag sedan nu. Nästan en månad sedan. Och jag har fortfarande inte gått ut och sagt någonting, för att jag fick reda på i Dubai vad det var som Vempa inte berättade. Som han själv säger då i det här resuméret, att jag berättar inte allt, men jag berättar ändå tillräckligt mycket liksom, för att jag tycker att personen förtjänar att veta. Men jag tror att det var Jocke som sa åt honom att säg inte det här till Anjo, för att det kommer bli kaos. Där de inte ville berätta för mig var att Krippa hade suttit i det här SOS-mötet, eller i alla fall hos socialtjänsten, och framför Julia, framför Jonna, framför Jocke och framför Vempa, så sa Krippa att han ska döda mina barn. Krippa sitter öppet och säger att jag ska döda Anjos barn.
Antagligen för att han tycker väl att det är mitt fel att han inte får ha kontakt med sitt eget barn. Så då förtjänar inte jag att ha mina barn. Så att han menar då på fullaste allvar att han skulle döda mina tre barn. Jag har två stycken tvillingtjejer på 6 år och en son på 1,5 år. Och då tycker den här stora anabola torskan att han ska då döda dem. För att han inte kan ta hand om sitt eget barn. Och det här berättade de för mig när jag var i Dubai, när de visste att jag inte skulle kunna göra någonting åt det. Och jag var tvungen i Dubai att hålla masken och fortsätta göra glatt content. Inte gå ut på sociala medier och säga någonting, göra kaos eller någonting. Men de visste också att han var i Sverige, jag var i Dubai. Och när vi åkte hem till Sverige, då åkte han till Dubai. Så att de planerade lite grann det där med att inte berätta någonting förrän jag är på en plats där jag inte kan göra någonting åt det. Vilket jag efterhand kanske är ganska glad för att hade jag vetat om det här, för det här hade han sagt innan jag ens åkte hem till hans lägenhet. Problemet var att när jag var i hans lägenhet, då visste inte jag om att han hade sagt de här sakerna. Och jag vet inte, hade jag vetat om det när jag var i lägenheten så hade jag aldrig livestreamat någonting överhuvudtaget. Jag hade varit hemma hos honom, det hade jag varit, men jag hade inte livestreamat. Och det hade nog varit en helt annan utgång då. Så att jag är väl ändå någonstans tacksam för att de inte sa exakt som det var. Även om Vempa kände sig att han ville säga någonting, så ville han inte säga detaljer, utan han sa bara saker som att han kallade dig allt mellan himmel och jord i princip, och det var det ena och andra han skulle polisanmäla mig och så vidare, och vilket han har gjort. Krippa och Linnea har polisanmält mig. När det blir hett om öronen och de känner att de förlorar, så börjar de nummer ett att hota med våld. Och när det inte funkar, då polisanmäler de. De skulle polisanmäla Rask för förtal. Sen så säger de att de inte gjorde det. Men mig gjorde de det. Jag har papperna hemma. Jag blev anmäld för förtal på flera punkter av förtal. För flera olika händelser. Och det fick jag hem papper på. Och det var inte papper där det stod att du har blivit polisanmäld och ska på förhör eller något. Utan det stod att du har blivit anmäld för förtal på dessa punkter. Och alla punkter har lagts ner. Så det gick ju lite sisådär för dem att sätta dit förtalsgänget. Med tanke på att inte ens polisen tycker att jag har begått förtal. För då hade de inte lagt ner er anmälan. Ni har försökt anmäla mig för förtal. Det gick inte speciellt bra. Så nu tänker man att man ska ta till med våld istället. Vilket är charmigt, måste jag säga. Så att de där papperna funderar på. Antingen ramar jag in dem. Sätter upp dem någonstans här, fint i studion. Eller så torkar jag arslet med dem. Jag har inte riktigt bestämt mig vad jag ska göra med dem i alla fall. Men jag blev polisanmäld av Krippa och Linnea. På samma sätt som jag blev polisanmäld av, jag tror det är Pontus Rasmusson, Mio Salim, Josef Sweden, Emily Bumbi, Lokal, Clue, Olof K. Gustafsson. Och nu kan jag lägga till då Linnea och Kristoffer Berg. Kan det vara någon mer som har polisanmält mig för förtal, tror du? Det är säkert någon mer. Men jag börjar väl närma mig 9-10 stycken i alla fall. Och ingen har fortfarande lyckats sätta dit mig för förtal. Så jag vet inte vad ni håller på med. Jag vet inte vad ni pysslar med. Lägg ner. Det där är löjligt. Och sitt inte och prata om människor själva på sociala medier om ni själva ska sitta och anmäla folk för förtal sen. För det leder aldrig någonstans. Och det är samma sak. Hade de anmält Rask så hade det inte heller lett någonstans. Clues anmälningar kommer inte heller leda någonstans. Och även om ni skulle anmäla honom, vilket egentligen är det mest förtal som har varit egentligen, är ju nu när han faktiskt säger att det är sant, han har slagit Linnea, han har misshandlat henne, men han har inte kontaktat polisen, verkar som, och berättat att jag har fått ett erkännande där han säger att han har misshandlat sin tjej, utan det är bättre att göra en YouTube-video om det, tycker han. När vi var i Dubai så hörde ju Clue av sig. Det här är väldigt, väldigt intressant. Nu, det här blir ett sätt att avsluta en video på, kan jag säga. När vi var i Dubai så var det så att Jocke då, som är den hemskaste människan i hela världen enligt Krippa och Linnea, och det är deras absolut största fiende, och ni kan ju bara tänka er mycket Krippa hatar Jocke. Men det blev lite kärvt mellan Krippa och Linnea när de var i Spanien, när vi var i Dubai, så ringer Linnea till Jocke gråtandes och säger: Krippa slår mig. Han misshandlar mig och jag är jätterädd och jag får inte lämna, och så vidare och så vidare.
Så hon ringer då till deras största fiende och säger att de blir misshandlade av Krippa i Spanien. Jocke säger då, ring polisen om han slår dig. Varför ringer du till mig för? Säger han. Och då blir Krippa jättearg i efterhand. För då säger han att min familj uppmanar folk till att ringa polisen på mig. Ja, om Linnea ringer till Jocke gråtandes i panik och säger att hon blir misshandlad av Krippa. Och Jocke är i Dubai och kan inte göra ett jävla skit. Och dessutom så ser de Jocke som deras största fiende. Varför ringer de då till honom? Då säger han, varför ringer du mig? Ring polisen. Ring till spansk polis om du blir misshandlad. Varför ringer du till mig för? Säger Jocke. Och jag tror, våran teori som vi hade när vi var där var att Linnea och Krippa, om inte bara Linnea, ville att vi skulle göra en grej av det här. För de vill ju få det låta som att vi inte kan släppa dem. Vi kan inte låta dem vara, för talsgänget hänger efter dem hela tiden. Samtidigt så ringer de till Jocke och matar in det här. Som troligtvis inte ens har hänt. Utan de vill väl att Jocke ska göra en grej av det. Eller att Jocke ska be mig göra en grej av det. Vilket jag inte hade någon lust med ut. Jag sa, hoppas att slå ihjäl varandra. Jag skiter väl i det där. Varför ska jag gå ut och prata om det där för? Jag bryr mig inte. Uppenbarligen så är det väl de som saknar att vi pratar om dem. Samtidigt som de ska sitta på sociala medier och gnälla om att vi inte kan släppa dem. Och att vi förtalar dem hela tiden. Nej, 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 nej. Ni ringer till Jocke och säger att Linnea blir misshandlad. Om Jocke hade gått ut med det, skulle då vi vara förtalsgänget som sitter och hittar på massa rykten som vanligt. Samma sak det här med när Linnea var gravid. Det var Krippa som skrev till Clue att Linnea var gravid. Men att Krippa ville att Clue skulle säga att det kommer från närstående. Varför vill Krippa att Clue ska säga att det kommer från närstående? Jo, så att Linnea sen kan gå ut och gnälla i kommentarsfältet. Vilka närstående är det? Det var inte min familj i alla fall. Är det förtalsgänget som är igång igen? Vi bryr oss inte om er. Vi kan inte lägga mindre energi på er än den lilla energi som vi lägger. Det går inte, det finns inte, det är fysiskt omöjligt. Men de vill ju att vi ska lägga energi på dem. Så att de kan gnälla om att vi skulle lägga energi på dem och så vidare. Så att där vill ju Krippa då att de ska ljuga om att det är vi. Eller att det är Jocke och Jonna som kommer ut med det här ryktet. Och Clue sitter även och skickar massa röstmeddelanden till Jocke som... Som Clue säger då i sin jävla podd, den enda som kan få slut på det dramat, det är Jocke. För att om Jocke är tyst, eller om Jocke ber alla andra vara tysta, så kommer det lägga sig, säger Clue tillsammans med Arman i deras podd. Samtidigt när Jocke är på fucking semester med familj och vänner och har jävligt kul, så sitter Clue, efter att Linnea har ringt och tjatat på Jocke och Jocke säger ring polisen, så kommer Clue, klutten med snutten, filten kommer in och ska då skriva eller skicka röstmeddelanden till Jocke. Jag tänker att vi ska lyssna på det innan vi avslutar den här videon. Så här lät de röstmeddelandena. Och för er som undrar, jag har spelat in det här med min mobiltelefon från Jockes mobiltelefon. Samma sak med alla de inspelade samtal som Jocke haft tillsammans med Krippa har jag spelat in med min mobiltelefon. Det är ingenting som Jocke har skickat till mig, utan det är sånt som jag har spelat in för att jag har varit närvarande under dessa samtal. Så jag har spelat in dem, jag har haft dem på min telefon, jag har bestämt vad som ska göras med dem, om de ska släppas eller inte släppas, vem som ska få dem, vem som ska inte få dem. Jocke har aldrig skickat en inspelning till mig. Det är jag som har spelat in med min egen mobiltelefon dessa saker. Och även här så spelade jag in Jockes röstmeddelande. Även fast jag fick en godkännande av Jocke att spela in såklart, så är det här ingenting som Jocke har skickat till mig. Det är någonting som jag har spelat in med min mobiltelefon. Men nu lyssnar vi. Jag pratade med Linnea precis och hon ringde. Hon grät hysteriskt och jag har sett... Jag har sett alltså en video där hon är helt blåslagen på kroppen. Hon är livrädd. Och oavsett om du tror på henne eller inte, Jocke, skriv. Jag vet att du inte har skrivit till Krippa. Jag bara säger för säkerhets skull, för jag hörde. Han kom in i lägenheten, telefonen var på. Jag hörde hur han skrek på henne. Och liksom, du ska hålla käft med de här grejerna. Ingenting ska komma ut. Eller, så att jag... Ja... Jag börjar misstänka att det är, alltså, mycket av problematiken kanske ligger hos din bror. Så för hennes skull, även om du tror på det eller inte tror på det, skitsamma. Låt det vara. Och hör inte av dig till honom så att det blir värre. Så vet jag att du inte har kontakt med honom. Men jag vet också att du är väldigt känslostyrd och vill folk väl. Och du vill
alltid ringa upp och kolla hur folk mår och vad som händer och sånt. Men snälla, låt den här vara tills hon bara har tagit sig därifrån. Sen så kan ni ju ta diskussion om vad ni tycker, tänker och tror. Men jag tolkade det där samtalet i alla fall som att hon var helt livrädd. Hon grät hysteriskt och jag har som sagt sett bevis på att hon är blåslagen på kroppen. Och efter att jag pratade med henne så kom ju Krippa in och jag hörde hur arg han var och hans tonläge och sådär. Ja, som sagt, jag vet att du inte har någon kontakt med Krippa. Jag bara säger det liksom att... hör inte av dig till dem ifall det här är sant. Det kan vara falskt, det kan, du vet, jag sa det till henne också att jag vet inte vem jag ska tro på, men jag väljer att inte chansa i det här fallet i alla fall. Ja. Så det var då vad Jocke fick skicka till sig. Och de här jävla ormarna, äcklarna, ursäkta, de sitter och tjatar om att Jocke ska sluta lägga sig i, att Jocke är den enda som kan få slut på det här, men ändå så sitter alla och ringer till Jocke och skriver till Jocke och skickar till honom hela jävla tiden. För då har jag hållit igång den här jävla cirkusen. Jocke är den enda som inte kan tjäna någonting på det här. För att han tjänar 5 gånger mer på en vlogg än vad de gör på sina nyheter eller vad Krippa gör på sina videos eller vad jag tjänar på mina videos också. Så Jocke kan bara förlora pengar och tid på att slösa på sin semester med det här jävla daltandet. Alla tycker att det är Jockes fel, men också alla som sitter och ringer till Jocke samtidigt. Linnea ringer Jocke. Krippa skriver till Jocke och Jonna höger och vänster. Klu sitter och tjatar på Jocke hela jävla tiden också. Men det är Jockes fel att det är igång allting. Det är Jockes fel att allting, att allt fortfarande håller på. Att det fortfarande är shit show. Det är Jockes jävla fel. För att han skickar runt saker till folk hela tiden. Nej, jag har spelat in alla de sakerna själv. Ja, och precis. Det är också att Klu säger det här röstmeddelandet. Det också hör man lite att det är så här omvänd psykologi. Jag ber dig kontakta inte Krippa nu, lala. Eller lika med kontakta Krippa för jag behöver nyheterna. Jag vet inte riktigt vad de vill få ut av det här överhuvudtaget. Men de säger att vi inte kan lämna dem i fred. Och jag säger så här, jag bryr mig inte om ert förhållande. Chloe är inte hos dem. Krippa kommer aldrig få tillbaka sin dotter. Han har redan sagt till Julia att han ska skriva på papperna och ge Julia full vårdnad. Han vill inte ha sitt barn längre. Han vill ju ha ett nytt barn med Linnea. Han har ju valt att åka utomlands och tatuera in Linneas initialer och grejer. De har ju kärleksfulla tatueringar hit och dit. Bla bla. Samtidigt som Clue säger det här, och det var bara någon vecka sedan när hon var i Spanien, att hon lät helt livrädd och hysterisk och han sa, du kommer inte berätta det här för någon. Bla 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 bla. Och sen ska de tatuera varandras initialer en vecka sedan. Tror ni på någonting av det här? Det är det här som är problemet. Linneas jävla tårar betyder ingenting. Får ringa Jocke och gråter. Ringer till Clue och gråter. För helvete, bitch, ring din familj för fan. Ring polisen om du är rädd. Sitt inte och ring till Sveriges största YouTube-nyhetskanal eller till en av Sveriges största influencers och gråt ut till de här två personerna som du dessutom säger att de gör inget annat än att bara försöker tjäna pengar på eran misär. Varför ringer du till de två av alla jävla människor? Skulle få dem om du hade haft mitt nummer hade väl ringt mig med för fan. Ring polisen eller ring din familj för fan om du är så jävla rädd som du påstår att du är. Men nej, nej, nej. Bara en vecka senare man gör slut i Spanien. Åker hem till Sverige. Åker till Dubai. Blir tillsammans igen. Säger i livestreamen som att de aldrig gjorde slut. Ja, vi har faktiskt aldrig gjort slut då. Utan det är andra som försöker göra slut åt dem. Folk har ju försökt göra slut åt oss. Ja, men vi har blivit lite missförstådda. Vi bryr oss inte om ert förhållande. Alltså, jag brydde mig mer om mitt bajs, färgen på mitt bajs när jag var magsjuk i Dubai, än vad jag bryr mig om ert förhållande. Så att det är så här det ser ut off-cam för alla som undrar. Och jag har mycket, mycket, mycket mer av det här. Många människor kommer bli ovänner. Ja, väldigt många människor kommer bli ovänner. Det gör ingenting för oss för att vi är här. Det finns en karaktär där han har. Han har väldigt stora missbruk och sovit trappuppgången utan attacker. Han kommer att ha riktigt fett. Han kommer att ha väldigt fett. Så vill de fortsätta köra cirkus, då kan vi göra det. Ett jävla bra tag till. Men jag har försökt att hålla käft nu ett par veckor. För att få det här att lägga sig. Men ju tystare vi är, desto mer jagar de oss att vi ska fortsätta hålla på. Vi försöker släppa dem, låta dem vara. Men de ska dra i oss hela jävla tiden med att hota. Folk ska ringa Jocke på morgonen och hota. Det ska komma ursäkter hit och dit. Låt oss vara, så låter vi er vara. Punkt slut. Och hota inte mina barn. Det var allt för dagens video. Nu avrundar vi. Vi hörs och ses. Glöm inte prenumerera för Guds skull. För jag tror ta mig fan inte vi är klara här. Det kommer komma mer. Så prenumerera. Och följ på Instagram. För jag har en asrolig video som jag är jättesugen på att släppa. Men jag funderar på att släppa den på bara Instagram. Välkommen till
Pontus heter jag. Jag tänkte ringa Skatteverket från början, men jag tror inte de är öppet än. Så jag fick ett tips om att ringa till er istället. Följ mig där, så ses vi och hörs snart igen. Peace. Det går bra nu. Det går bra nu.